Hej allihopa! Idag så fick jag hem två paket och det ena visste jag inte ens att jag skulle få, så det var lite spännande. Så jag tänkte att jag skulle visa er vad jag har fått hem nu i en liten haulvideo. Och jag kan börja med det paketet som jag inte visste att jag skulle få. Och det var ett paket från La Roche-Posay. Och tydligen så hade jag kommit med i en av deras testpaneler för att testa en ny produkt. Och det ska bli jättespännande. Jag har testat två produkter innan från La Roche-Posay, en BB-cream och ett ansiktsserum. Och jag har varit supernöjd med båda två, så det ska bli jättekul att få testa en till produkt från dem. Och produkten som jag blivit utvald att få testa, det är ett solskydd tror jag. Och den heter Antelios XL Dry Touch Gel Cream och den har SPF 50+. Vilket verkligen passar mig bra. Jag bränner mig superlätt, så jag behöver verkligen ett högt solskydd. Och kartongen ser ut så här. Och det står också på lappen som man har fått med här att den här produkten är utvecklad utifrån önskemål om ett högt och effektivt solskydd kombinerat med en banbrytande dry touch konsistens. Så jag antar att det liksom inte ska kännas fett och så som vissa solkrämer kan göra. Och ja, produkten i sig ser ut så här. Det andra paketet som jag har fått hem idag är ett paket från Cherry Culture. Och det är en amerikansk hemsida som säljer typ budget sminkprodukter eller så. Och där har de bland annat märket NYX. Och jag har testat lite grejer från NYX innan. Jag beställde från eBay för ett år sedan ganska exakt. Och jag har varit jättenöjd med produkterna och har velat testa fler ända sedan dess, men har inte gjort det. Och nu hade Cherry Culture för ungefär en månad sedan 40% rabatt på alla NYX-produkter och då kunde jag helt enkelt inte hålla mig, utan jag klickade hem en hel del. Och det är ögonprodukter och läppprodukter, och jag tänkte att vi kan börja med läppprodukterna. Och det första som jag vill visa, det är ett läppstift, och det här läppstiftet beställde jag då när jag beställde för ett år sedan, så beställde jag det här läppstiftet. Men så var det slut, så då fick jag helt enkelt välja en annan färg och så. Och jag har velat ha den här färgen ända sedan dess för att jag tyckte att den såg så himla fin ut. Och läppstiftet ser ut så här, och färgen som jag har beställt heter Hot Melon. Och ser ut så här. Ja, här ser ni alltså färgen. Hot Melon heter den som sagt. Där ser ni kanske det. Och det är en superhärlig färg verkligen, och jag ser fram emot att testa den och använda den mycket i sommar förmodligen. Så ser alltså den ut. Och sen nästa produkter som jag beställde är också något som jag har velat ha hur länge som helst. Och det är två av deras Mega Shine Lip Gloss. Och de här läppglansen har jag hört så himla mycket om, bra saker om. Så jag beställde två stycken färger. Och den här heter Nude Peach och den här heter Smoky Look. Och de här luktar så gott. Jag kan inte beskriva det, men det luktar något så här godis som man åt när man var liten typ. Ja, vad heter det? Typ körsbär så här, alltså typiskt så här konstgjord körsbärsdoft skulle jag nog säga. Men så ser i alla fall de ut, och ni ska få swatches på dem också. Ja, så här ser ni alltså dem. Här har ni Smoky Look som är lite så nudefärgad, som helt enkelt kommer passa perfekt till ett sotigt öga. Och sen Nude Peach som också är en superhärlig färg. Sen måste jag också säga att jag älskar förpackningarna. De ser ut så här, och sen ser ni här så har de så små rosetter ovanpå, och det tyckte jag var jättegulligt. Så ja, jag ser verkligen fram emot att testa dem. Sen så har jag två stycken till läppprodukter från NYX, och det är två stycken av deras Soft Matte Lip Cream. Och det här är läppglans som torkar matt, så de ska bli väldigt spännande att testa. Och där köpte jag också två färger, och den ena är Stockholm, för den kände jag liksom nästan att jag var tvungen att köpa för att den heter Stockholm. Och sen såg det ut att vara en fin nudefärg också. Och den andra heter Antwerp. Och är en lite mer färgglad färg. Det känns som att den luktar lite vanilj typ. Och det är ju alltid smarrigt. Oj, vad
De hade en väldigt speciell konsistens måste jag säga. Det ska bli spännande att testa de här med. Ja, och här ser ni alltså de färgerna. Så det är Stockholm, den mer brunaktiga där, och sen Antwerp. Och jag tror också man ser i kameran att det var väldigt speciell konsistens. De var väldigt liksom tjocka men krämiga. Så ja, de ska bli väldigt spännande att testa också. Sen man beställde för en viss summa på Cherry Culture så fick man med ett läppbalsam i valfri doft. Och då valde jag vattenmelon och jag tycker inte, det luktar väldigt lite måste jag säga. Men man känner en viss hint av vattenmelon där i alla fall. Jag har inte testat läppbalsamet än, men det kom ganska perfekt i alla fall, för mitt läppbalsam har precis tagit slut, så det var ju riktigt bra. Och nu kan vi gå över till ögonprodukterna, och då så beställde jag 3 av deras Jumbo Eye Pencils. Och de här är också en sån produkt som jag har hört jättemycket bra om. Jag har hört däremot att de kan crease en hel del, men i alla fall det här är tjocka ögonpennor som man kan använda antingen som bas till ögonskuggor, eller man kan använda det mer som krämögonskugga. Och jag tror man kan använda det på vattenlinjen och så också. Så då beställde jag 3 stycken färger. Och den första är Milk, som bara är en vit. Och den vill jag ha just att, som bas till vita ögonskuggor, för att verkligen få dem vita. För det är ett problem jag har. Jag har ingen riktigt bra vit ögonskugga som är tillräckligt pigmenterad. Så då vill jag ha en vit som jag kan ha som bas när jag vill använda vita ögonskuggor. Sen så beställer jag yoghurt som ser ut att vara typ en liten champagne njudfärgad skimrig ögonpenna tror jag det ska vara. Och sen även Rust som var typ en mörk roströd färg som jag tyckte så jättesnygg ut när jag såg en swatch. Så de 3 beställde jag, och ni ska få se swatches på dem med. Ja, så här ser ni alltså dem. Det är Milk, den här vita, och yoghurt som var en väldigt skimrig, snygg färg. Och sen Rust som är typ en rödbrun, rostfärgad färg med lite skimmer. De var jättekrämiga och härliga, så det ska bli kul att testa dem på ögonlocket sen, men jag tycker de ser väldigt fina ut i alla fall. Sen sist men inte minst så beställde jag 4 av deras Glide On Pencil, eller Slide On Pencil eller vad det heter, som är ögonpennor som ska sitta jättebra, och de har blivit jämförda med bland annat Urban Decay eyeliners eller kajaler, och de älskar ju jag, de som jag har testat, så jag ville testa dem här väldigt länge också. Så jag beställde alltså 4 stycken färger, och den här heter Brown Perfection och är bara en vanlig brun eyeliner, för jag har ingen sån. Sen så har jag Golden Olive som helt enkelt är typ en olivguldig eyeliner. Och sen så har jag Glitzy Gold som är en väldigt guldig och glittrig och skimrig eyeliner. Och sist men inte minst har jag Sunrise Blue som är en blå eyeliner som jag tänkte kan vara supersnygg just nu i sommar och bara slänga på en färgglad eyeliner. Så jag ska ge er swatches på de här också. Och här ser ni dem. Det är Brown Perfection, Golden Olive, Glitzy Gold och Sunrise Blue. Och ja, alla var superkrämiga och härliga när jag målade på dem. De liksom bara gled över handen. Den enda som inte var lika, det var den blåa. Den var något hårdare, men som ni ser är alla jättepigmenterade. Så de här ska verkligen bli kul att testa. Och det var alltså alla grejer som jag hade beställt och fått hem idag. Och ja, jag är supernöjd hittills. Och det känns som det här är enda jag sagt i hela videon. Men det ska bli jättekul att testa allting. Och vill ni ha någon recension eller liknande på någonting, så är det bara att ni säger till. Och ja, annars kommer ni säkerligen se vissa av produkterna i favoritvideos eller så framöver. Men det var i alla fall allting som jag hade att visa er idag. Nej, det var det visst inte. Som ni ser så filmar jag inte med samma kamera och inte på samma plats. Men jag kom precis hem från mamma och hon har varit i Ullared nu i 2 dagar och hade med sig några presenter till mig. Så då tänkte jag att då kan jag slänga in dem i den här videon också så att ni får se.
Och jag hoppas det inte är för mörkt. Klockan är typ 9 på kvällen nu. Men det känns som det ändå var helt okej ljus. Så jag tänkte försöka. Så vi kan börja med det som jag tyckte var allra roligast. Och det var faktiskt något som jag önskade också att de skulle kolla efter. Och det är nagellack från China Glaze. Och jag fick de här två. Det här blå heter Sunday Funday och det, jag har faktiskt redan lackat naglarna med det så det ser ut så om någon är nyfiken. Och det gröna heter Cha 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 eller Cha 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 eller hur man nu vill säga. Och det är typ ett grönt, skimrigt, jättefint lack. Så de två lacken köpte de till mig, de kostar 50 kronor på Ullared och annars i Sverige så tror jag de brukar kosta 100 kronor så det är ju mycket billigare. Sen om vi fortsätter på nageltemat så köpte hon även några sådana här nageldekorationer. Och jag har faktiskt aldrig testat sådana här så jag tyckte det var jättekul. För det är ju säkert ganska enkelt ändå bara att sätta på om man vill piffa till lite. Så den ser ut så. Så här är lite olika eller så här stenar och blommor och allt vad det är. Och den här tror jag att hon hade betalat typ 20-25 kronor för så det var ju inte alls farligt. Sen så köpte hon även en handkräm till mig och det är från märket Oliva by CCS. Och den heter Eco Hand Cream. Och jag har ett prov på det här hemma och jag tyckte om den jättemycket. Och hon läste om det i min blogg för jag hade skrivit lite kort att jag tyckte om den. Så då passade hon på att köpa en i full storlek så det var perfekt. För då slipper jag snåla med den andra som jag har. Och sen sist men inte minst så fick jag så här en liten väska typ som man kan ha. Mobilen och så runt halsen eller så kan man även ha den som en handväska om man vill för det är justerbara band så man kan göra den kortare och större och så. Den ska vi se, det är faktiskt en sån här lapp på den så den kostar 50 kronor. Så nu var det alltså allting som jag tänkte visa er idag så det var lite paket och lite presenter från min kära mor. Så ni får ha det så jättebra och så hörs vi nästa gång. Förmodligen så kommer en ny video redan imorgon faktiskt. Men vi hörs och ses så får ni ha det så jättebra. Hej då allihopa!